Nej, jag är inte speciellt förvånad. Det är en reflektion av samhällsklimatet och de problem som Sverige och Europa står inför. Nu vet vi inte vilken grupp eller ideologi den här mannen kopplas till, så att det återstår att se. Ja, Hans Brun, vi har även med oss, eller jag har med mig här, Kassem Hamadeh, Expressens Mellanöstern-korrespondent här i studion. Kassem, har du någon fråga som du vill ställa till terrorforskaren Hans Brun? Jag tror du att, fler grupper än IS och Al-Qaida försöker, eller kommer att försöka utföra terrordåd i den, alltså i Sverige eller Europa härnäst. Finns det någon hotbild från andra terrorgrupper än Al-Qaida eller IS mot Europa och Sverige? När det gäller hotbilder generellt sett mot allmänheten, så är det två typer av rörelser eller ideologier som kan tänkas ha ett intresse av att skada allmänheten på stor, i stor skala. Och det är dels olika jihadistiska grupperingar, alltså Al-Qaida eller Islamiska staten å ena sidan, och å andra sidan olika högerextrema grupperingar. Ja, hur stort är terrorhotet mot, om vi är specifika, mot Sverige, anser du, Hans Brun? Ja, jag delar nog Säpos bedömning utifrån den informationen jag har sett, att det föreligger en högre, betydligt högre risk än normalt. Det gör det. Men vi är inte på den högsta nivån ännu. Det är en bit kvar dit. Har du någon mer fråga? Ja. Vi vet att IS och Al-Qaida, när de utför terrordåd i Europa, så väljer de mjuka mål. Ja. Vilka tänkbara mål högerextrema grupper kan de ha? Det är egentligen samma typ av mål. Det som är intressant med jihadisterna och högerextrema krafter är att det är en spegelbild av varandra i mångt och mycket. Och läser man de pamfletter och manualer som har släppts under hösten från Islamiska staten bland annat, så skriver man ganska detaljerat om hur man vill trigga igång en konflikt i Europa mellan vanliga muslimer och högerextrema krafter för att alienera den europeiska muslimska befolkningen.